Tjena, det är Vinja och välkomna till ett nytt Kanto SMP-avsnitt. Sist fortsatte Golkis fade med grannen Lind medan Marcus och Kraftan byggde på salonen. Golki öppnade även eld mot sheriffen, vilket resulterade i att han blev utkastad ifrån Marcus salon. Golki bestämde sig då för att gå sin egen väg och lämnade då staden för att stå vakt så att invånarna inte kunde lämna staden. Och vad som hände härnäst får vi se nu. Vi har ju faktiskt fixat en liten del nu på salonen här. Den ser hur jävla grym ut som helst. Och åh, den ser så fint ut! Shit, ja. Alltså, det var, jag anställde verkligen rätt person till jobbet. Alltså. Oh, jävlar. Ja, det blev mycket bättre än vad jag faktiskt förväntade mig själv. Ja, samma sak här. Jag förväntar mig inte heller att det skulle se bra. Hej, Matte! Hejsan! Vill du se hur fin salonen är nu? Jag såg det här ifrån, jag tyckte den var jättefin. Kolla, så kommer jag stå här liksom. Servera alla drinkar och du vet. Sådana saker. Och så kan man gå upp här och så finns det lite liksom övervåning här. Man kan kolla här. Howdy! Hej, howdy! Vi behöver faktiskt någon som jag hade typ kunnat anställa någonting för att bygga ut så att det kan stå saloon där uppe i, med banners. Jag kan en del banners. Du kan en del banners. Jajamän, det kan jag. Banners. Jag vet inte hur, men det sitter inte i minnet att jag kan i alla fall. Ja, okej. Okay, men vad fan, kan jag anställa dig att göra banners och så sälja under? Ja, men absolut. Jag antar att vi ska köra samma färg som den här wood-grejen här. Ja, men det skulle vi kunna göra. Ja, men då har vi liksom lite samma i staden. Ja, exakt. Och så ska det stå saloon. Och tänk på att det stavas med 48 on. Ja, hur mycket har du betalt för det? Det är lite jobb ändå. Ja, men skulle vi säga på guld tackor. På guld tackor? Mm. Ja, okej, en guld och 5 mynt. Ja, okej, då är en, 1,5 guld tackar faktiskt. Ja. Ja, men det går med på. Det går med på. Ja, men vad bra. Jag fixar det direkt. Yes, perfekt. Härligt. Jag som ville göra något annat den här morgonen, men sure. Nej, fan. Åh, jäklar vad hästar. Hej. Var kommer alla de här ifrån? Men vad? Har vi fått av jäklar? What? Var fan kom det här ifrån? Var kommer vi få alla hästar? Där har de förökat sig under natten. Vadå för? Men vänta, har Kraftans häst och den vita hästen här? Hasse förökar sig. Och varför skulle hästarna själva sätta sig i olika burar? Låtsas som att ingenting har hänt liksom. Kraftan, har du någonting att säga om din häst? Ja, så man kan aldrig lita på min häst. Frankis har en häst där borta också. Det är ännu en till häst. Vart fan kommer alla hästar ifrån plötsligt? Jag vill också ha en häst. Fan, hästtopia alltså. Men va? Vänta! Vem är det där då? Va? Är inte det borgmästars? Ja. Nej, borgmästars är inne tror jag. Hey! Fan, en ny person igen! Hubbe! Välkommen tillbaka! Hej, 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 hej! Hubbe! Vem är det här? Vem är det här? Välkommen tillbaka, Hubbe! Ja, jag heter Hubbe. Jag var sheriff, men jag har varit iväg länge. Som inte är sheriff längre, förstår jag det. Jag har varit iväg på hästjakt. Jag har fått så mycket stryk. Jag har tappat allt jag äger. Men här är jag. Så det gick bra, jag tänkte. Nej, det gick inte bra. Jo, jag vill liv. Så bra det gick. Eller, ja, tack. Hej. Hej då. Men du, om du är en gammal medlem av den här staden, liksom, vart är ditt hus? Ja, du. Kom. Jäklar vad ni har byggt här. Den ser jag här i alla fall. Ja. Ja. Det är detsamma. Vi skaffar hästar också. Ja, jag försökte skaffa häst, men det gick åt helvete. Men ni har ändå en del här nu. Ja, vi vet inte vad som har hänt. Vad fan? Vi såg den nyss. Nu måste jag ta ett snack här med dig. Borgmästaren. Du skickar iväg mig på uppdrag för att skaffa häst. Och sen är det nästan fullt hus här. Hur tänkte jag? Ja, men din häst dog. Du behövde en ny häst. Hasse var den som var kvar. Sen kom Krafta med häst. Och sen har vi två hästar till. Vi har ingen aning var de kommer ifrån. Alltså inte nog med ja, det. Nej, trevligt, gött. Ja. Alltså yes. Inte för att vara så här disrespectful eller så, men
från ditt håll så borde det väl sett ut som att det inte bara är flera hästar som har kommit till utan också flera människor. Nej, men jag, för fan, har inte vi besök ofta? Alltså innan dess också. Ja, det var väl några som kom någon gång, men det var väl inte jävla bra. Ja, just det. Det var de som slog mig i ansiktet och sa att jag var ful och stack. Ja, precis. Nej, förlåt. Jag, lite, jag måste in och vila lite och äta lite, känner jag. Det är ju, jag har varit iväg för länge, känner jag. Jo, men du har absolut ett rum och hus. Vad har hänt? Just det. Har du fyllt hans rum? Vad fan har du gjort? Det där kraftans rum, vadå? Borde du här? Va? jag fick låna en säng här. Ja, men vad fan är det? Vad är det som låter här? Det är jävla svinsti här. Nej, vad har du gjort med ditt hus, Ritus? Det här är faktiskt helt det. Normala höns som lägger helt vanliga ägg. Ha. Men jag har tyvärr fått slut på mat. Du, varför la du undan ett grönt ägg i lådan för om de är helt normala? Nej, det här blir för mycket. Vad jag kommer ihåg så hade jag ett rum inne där inne, men nu har jag inget. Nej, men du är hemlös. Du är höll. Ja. Det är faktiskt så att jag äger en liten saloon där borta. Och vi har, hade till precis nu tänkt att ta och bygga rum till ett in också, för att saloon har alltid in i sig, det vet ju alla liksom. Så att du hade kunnat få bli den första gästen i så fall, som får bo där. Ja, okej, det här låter bra, men hur mycket vad handlar det om liksom? Är det pengar, är det... Oh. Nej, alltså du behöver inte ge några pengar överhuvudtaget. Förutom extremt mycket hederligt arbete. Ja, men det kan jag nog gå med på. Jo, ja. Härligt. Mig, vad fan ska man göra? Har varit iväg i 3 dygn och har för fan ingenstans att sova i. Ja. Vi håller på att renovera just nu, håller på att bygga upp och sådana grejer. Så här nere delen är ju obviously själva restaurangdelen. Sen här uppe hade vi tänkt att bygga ett rum då. Så att vi kommer ha förmodligen att det går där. Så då kan det här rummet till exempel bli då. Nu är jag lite förvirrad. Är inte det, detta... Har du rivit det gamla huset? Ja. Vad menar du? Det var inget hus här innan. Men ja, det här gillar inte jag. Men du... Vi har ju 2 nära vänner som bodde här och de försvann. Och vi tänker ha huset kvar tills de kommer, men nu är det inte så längre. Ja, fast huset höll ju på att rasa nästan. Så att alltså. Alltså, det var så illa? Ja, så att, när vi väl kom dit så alltså, en takpanna hade det där rasat ner. Liksom, så att jag tänkte... Jaha. Så, det var, ja, men okej. Okay. Ja, okej. Liksom. Ja, det är okej. Okay. Då förstår jag. Men jag är ändå så här lite... ärrad, om du förstår. Vet, man har väntat på att de ska komma hem och ja, jag vet inte när, det är ju fan, det har ju gått många, många, många dagar nu. Ja. Hello, Mr. Hubbe. Oh, hello. Hello. Som du kanske har hört, jag vet inte om du har hört det, men när du har varit borta så har vi behövt en sheriff i staden. Mm. Så jag tillsatte vår kära nya medborgare Kanto till den positionen. Musk. Eller tjena, menar jag. Mm. Ja, men. Partner. Så jag tänkte att ni kunde vara sheriffer tillsammans och styra, ja. Eller så här, hålla staden laglig. Ja, det kan vi göra. Lag och sånt är bra. Intressant. Ja, men alltså det är bra med 2 stycken. För att jag menar, nästan till varenda dag har jag blivit rånad i den här restaurangen tidigare. Liksom. Och han har inte ens hunnit bygga upp den innan. Ja, du har blivit rånad i din egen restaurang. Ja, 3 unger den. Du blev till och med skjuten av din medarbetare. Ja, exakt. Och sheriffen också blev skjuten i den här byggnaden av min medarbetare. Ja. Och min medarbetare är nu också den största fienden vi har, som har liksom tagit shelter där borta och har en revolver med typ alltså 2 stäckskott eller någonting. Ja, det var jävla tur att jag inte gick fel, för jag kom ju därifrån, men jag såg inget som tur var. Jag hade kunnat få stryk på vägen hit. Ja, det hade ju varit sikt ifall du klarade för allting och så blev du skjuten bara precis innan du kom in i bilen.
Ja, men fan vad kul med nytt folk. Det är som sagt, de som har kommit innan är ju bara liksom, hej hej, så får man en smäll på käften, sen går de. Det är inget mer än så liksom. Så det är skönt att ni stannar er och gör hus och ja. Jag har ju sagt, och river era kompisars hus och, ja, och hyr ut rummen som egentligen var ditt. Nej, men jag tar jättegärna ett rum här, för annars så kan jag inte sova. Och som vi ser ut, om vi vänder oss om lite eller kollar hitåt, så är det ju ganska mörkt. Ja, jo, säg. Skjut ett skott i min tå och se vad som händer. Ska jag skjuta ett skott i din tå? Ja, okay. Och se vad som händer. Ja! Jag ska få pengar! Ja! Pengar! Ja. Ja, det är bara pedala upp Stamsite. Jajamän. Men vadå? Han var ju med på det. Ja, vänta du. Nej, jag har inte sagt något. Vad han sa jag med fan? Nej. Jag hörde inget. Jag hörde inget. Vadå? Vad är det för ny regel ni har lagt in för innan för de här betala pengar? Ja, men, Gorky, han betalade ju 9 guldmynt igår ju. Sen drog han. Vadå? Ja. Så att ni har lagt in den här regeln utan att säga till alla i vid? Ja, men det är självklart att man inte skjuter sheriffen eller borgmästaren. Nej, men vad? Det är ju inte självklart ifall sheriffen kommer in och bara skjut mig i tån. Nej, men jag har inte sagt. Alltså, vad fan? Jag gav dig en rum, för fan. Okej, vad fan tar jag vägen? Hallå? Jag ska ta en skam. Han ska bo oss. Ja, här. Nej, det gör han inte. Nu vill han... Nej, men stopp. Ta han. Ta den. Jag ska inte ha han. Nej, men jag bara tänkte att jag skulle vara lite rolig här och ha en bra, vad säger man, en bra återkomst. Så det var bara på skoj. Jag har ont i tån dock, men det löser sig. Kanto och Vinja, häng med mig. Jag vill fullgöra vårt möte. Oj. Jävlar. Ja, det är explosiva ägg. Jaha. Ja, det är ägglossning. Ja, vänta! Fan vad de håller på där ute. Fick jag pengar för att det var ett bra skämt. Han måste bli komedian i staden. Ja, exakt. Han har pengar på bra skämt. Krafta, vart har vi scenen? Okay. Ja, det måste ju finnas någonstans. Ska du bli komiker? Ja, vi måste fan bli komiker. Det här ska luna på allt nu. Scen och rum och bara. Jävla, det finns inga anledning varför någon någonsin skulle gå härifrån. Hej! Hey. Ja. Jag har en liten överraskning. Wow, snälla grannen. Jajamän. Jag har fullföljt din beställning. Oh, nice! Har du byggt ut det? Och nej, liten fråga. Var ska jag bygga det? På den där, du ser den planschen som vi har byggt upp där. Den med så här skalat trä på. Mm. Varje skalat trä där uppe ska vara saloon. Liksom. Ja, men jag fixar det. Yes, perfekt. Vad sa du? Kommer det inte passa? Nej, jag tror inte det. Inte med din beställning. Nej, men har han gjort 48 år? Ja, du har kraftan. Bygg ut skylten. Här. Till 48. Jag var så långt du kan. Det blev okej, men jag försökte göra bästa av situationen. Var det blev en dålig? Ja, det fick inte riktigt plats. Jaha, du menar att du lagt ut det? Men, jag kan bara gå upp och förlänga den i så fall. Ja, gå upp och förlänga den. Vi måste också ha en jukebox. Finns det någon som har musik i den här salen? Oh, jag har musik. Har du musik? Jag har musik. Jag hittade det några grann på marken. Vad är det för musik du har? Jag har inte riktigt spelat dem än, men här har lite musik. En blå skiva och en vit skiva. Kan jag köpa någon? Jag tror mormor och morfar har. Ja, men vill du höra dem och köpa? Ja, absolut. Så det här är det första. Den var ganska låg. Vänta. Den var riktigt låg. Den var...
Alltså den här är ändå ganska god som så här bakgrund liksom. Mm. Och det är den första låten. Ja. Sen har vi andra låten här. Åh oh, jävlar! Jävlar det. Det är lite mer sväng. Va? Ja men den här ja. kan vi köpa den här? Absolut. Det här är ju fest i salonen. Ja, det var ju rätt så svår att få tag på. Hey. 8 rent guld. Men jag hade så råd med det då. Det är hur dyrt som helst. 3. Nej, man har ju 3. Jag har råd med. 4. Matte, har du skivor så du säljer billigare än 3. Nej, vi säger 3. Vi säger 3. Har du bara råd med? Alltså jag har 4, men jag behöver ju en sån för att skapa en jukebox. Alla vet ju att det är rent guld man skapar en jukebox av. Så. Ja, precis. Här. Ja. Ja, varsågod. Tack så mycket. Kan vi sätta den här då? Ja. Vi får överrösta dem med våran skiva. Här går det. Det så kommer jag komma hit sätt till att stänga. Måste det vara. Hej! Det här är musiken. Ja, hej! Kära! Kom igen katten, sväng er! Ge mig en pilsner för fan, vad god. Alltså för mig ser ni jättedumma ut, för jag har... Det låter ingenting. Fan, hela staden kom hit på en sekund. Det är väldigt bra nu, den där skivan. Fan, vad gott. Ja. Satan. Du fick höra en liten del av den här, i alla fall till oss grannarna. Ja, vi satt där och bara, men vi överröstar oss. Fan, vad gott. Ja, det var gott. Nu ska jag återgå. Jag slog av den. Jag var på upptäcktsfärd. Ja. Och hittade denna. Den fick jag av en häxa. Oh. Och den upptäcktsfärden, det var bakom mitt hus. Oh. Alltså det var ingen upptäcktsfärd. Yeah. Alltså bara råkade spana in en häxa och sen tog du kål på den. Ja, och då fick jag glowstone. Eller glowstone damm. Så jag vet i alla fall att man kan göra en sak med de här. Ja, jag har hört så här myter och grejer. Ja. Jag skaffade... Efter jag glömde minnet liksom. Ja, men precis. Och vad jag har hört är att man kan blanda krus, glödhetsdamm, socker och röda diamanter. Ja. Röda diamanter. Och det ska skapa någonting. Ska du skapa evigt liv? Jag vet inte. Vi testar att skapa någonting med det. Har du en brygg? Jag vet inte, men jag hörde bara att man skulle kombinera de 4. Mm. Varför går du och letar med alla kan ta? Vad är det här? Kolla vad det är som är här. Oh. Testa drick det. Eld! Testa drick det. Det går inte. Mina händer liksom vågar inte riktigt. Vågar du inte dricka det? Jävlar. Jag vet inte vad det här gör. Nej, jag vågar inte. Vad ska jag göra med det? Kolla om kraften vågar dricka. Kraften vågar du dricka den här? Kommer mina händer tillåta dig att dricka? Jag tar lite kaktus. Nej, jag vågar inte heller. Alltså det där ser ut som en världens jäkla häxblandning. Alltså. Vill ni inte att vi ska ta ner det här? Ja, jag känner det. Att vi sheriffer ska investigera den här. Liksom. Ska vi ta den till stationen? Ja. Mm, wait, snodde han precis min... Efter du precis han snodde den här ägodelen. Riffen!